Och där satt den igen. Jag är väldigt ensam ute där, men får ändå in en, och Sundström gör ju faktiskt ett mål även den här gången mot Oddevold. Som sagt, det är mot Oddevold som han gör mål, och ni kan ju se glädjen hos Fredrik Sundström. Det här är jättefarligt. Det är ju så halt. Ja, det är mål! Lagkaptenen får göra mål. Han sa ju att han... Det kändes jävligt gött.